våre rappere dog med soundbagger, så du begynte å roe deg. My ultimate is almost ready. Heia, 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 MSI, motherfucking comeback, let's fucking go, dags at go, big! Slå på apan så att han kan inte dampa med sina snuskiga knytnävar. Var det inte jag sa, dags att gå big med den MSI, motherfucking comeback. Och nu så kommer de ha ulti, så nu måste Bo Trace gå big med sin pulsbomb, let's fucking go. Vet du klutsch, det var att jag hoppade in och basically suicided för den rapparkillen. Oh my fucking god. Well played. Jag hörde inte ens på mig.